Hallå där och välkomna till den här videolektionen om olika kartprojektioner. I den här videon ska vi prata om ytriktiga, vinkelriktiga, cylindriska och koniska projektioner. Och vi ska börja med en väldigt vanlig projektion, kartprojektion då, Mercators projektion. Och om du för övrigt inte vet vad en kartprojektion är så föreslår jag att du ser min video om kartprojektioner. Vad är det först så att du har koll på detta? För det räknar jag med att ha koll på nämligen när du ser det här. Mercators projektion då, den är från 1500-talet. Och den är vanlig inom sjöfart. Den är väldigt vanlig inom sjöfarten. Och den har alltså använts sedan 1500-talet. Och Mercators projektion, den är också en så kallad cylindrisk projektion. Och vad menar man då med det? Jo, en cylinder, det är ju alltså ett snyggare ord för typ ett rör eller så. Vi tänker oss typ så här. Detta är alltså en cylinder. Och hur får man då fram en cylindrisk kartprojektion? Jo, då har man tänkt sig jordklotet och ritat en, eller tänkt att man har rullat in den i en cylinder. Så ritar man av kartan med breddgrader och längdgrader. Tjuff, tjuff, tjuff. Och sen vecklar man ut det då, och då får man den här Mercators projektion helt enkelt. Och den är alltså längdriktig. Det vill säga avstånderna blir korrekt. Den är också vinkelriktig. Oj, ska vi se om vi får plats här. Vilket betyder alltså att vinklarna blir korrekta. Och det här har lett till att man använt den här då inom till exempel navigering på sjön och så. Därför att då kunde man alltså veta att man börjar här och sen hitta med kompassriktningen bara vart man ska då. Och sen med hjälp av en sån karta räkna ut och hamna exakt där man har tänkt. Så den är alltså vanlig inom sjöfart, Mercators projektion. Och den är cylindrisk projektion och den är en längd- och vinkelriktig projektion. Vi ska också kolla på Lamberts projektion då. Och den har använts från 1772 då när han hittade på den. Och den är en så kallad konisk, inte komisk, den kanske är lite komisk ändå, men den är framförallt en konisk projektion. Och det är ju för att det här som ni ser här borta och det där, det kallas ju alltså för en kon. Ni vet en sån här som ni kanske använt på gympan eller i någon lek eller en trafiksammanhang kanske. Det är ju en kon det här. Och man får fram en konisk projektion genom att man sätter, som ni ser här då, en kon över jordklotet. Och sen drar ut cirklar istället för streck här nu då. Och den är vanlig inom flyg. Inom flygnavigering istället. Och den är ju då alltså ytriktig. Det vill säga skalan blir rätt. Skalan blir rätt. Det vill säga Nordamerikas storleksförhållande till Grönland och så blir korrekt istället för fel. Och därför är den bra att använda vid flygnavigering. Okej, vi ska se. Vi går bara gå tillbaka och repetera lite grann vad vi pratade om. Vi hade Mercators projektion. Den är vanlig inom sjöfart. Den är längdriktig och vinkelriktig. Och med vinkelriktig, det kan ju vara värt att nämna, är ju att vinklarna som blir mellan de här längd- och breddgraderna, här blir det ju en vinkel, sådär. Den blir alltså korrekt mot verkligheten. Det är vad jag menar med vinkelriktig. Och det är en cylindrisk projektion. Man lägger en cylinder runt jordklotet och ritar av.
Och sen pratade vi då om Lamberts projektion. Och den är en konisk projektion. Man lägger en kon på jordklotet. Och den är vanlig genom flyget. Och den är ytriktig. Skalan blir rätt som man använder. När man ska navigera, man ska flyga här från USA till exempel Sverige. Då använder man den här. Okidok. Jag hoppas du hängde med. Annars får du ställa frågor i kommentarsfältet. Så ses vi snart i en annan video. Hej då!